Facebook släpper en ny applikation, Facebook Messenger for Kids. Och det är fascinerande att närmast i realtid kunna följa hur internet kollektivt exploderar och drar en säkring. Gå in och titta på lite artiklar och spana efter ord som distasteful och shameless. Och det finns inga gränser för hur upprörd man är över att Facebook nu släpper en app för 6-12-åringar. För så här är det ju, deras tidigare appar, Facebook, huvudappen, WhatsApp, Messenger, Instagram, 13-årsgräns. Och det beror på en regel i USA som är definierad av ett organ som heter COPPA, som är en överenskommelse egentligen om att man inte ska vända sig till mindre barn med internetaktiviteter. Och det är ju naturligtvis en skyddsmekanism. Och det är ju så de flesta av oss ser på det här, att barn behöver skyddas från internet. Men nu släpper alltså då Facebook en app som heter Messenger for Kids, och den vänder sig till 6-12-åringar, alltså snäppet under dem som får använda de vanliga applikationerna. Och man har bäddat in det här ganska väl, man har bäddat in det väldigt väl. Föräldrarna måste tanka hem den här appen, de måste godkänna alla vänförfrågningar, vilket bland annat då har lett till en klunkighet i det här. Om två 10-åringar vill kunna connecta med varandra på den här plattformen, så måste först deras föräldrar vara vänner och connecta för att sen kunna släppa in sina respektive barn och connecta dem och sådär. Men okej. Det verkar finnas en förståelse för att ska man göra det här så måste man göra det på det här sättet. Vad det inte finns så mycket förståelse för, tycker jag, det är varför man gör det här överhuvudtaget. Men som sagt, den vanligaste frågan jag har fått är nästan så här: vad finns det för sociala plattformar för barn? Och tittar vi på hur demografin ser ut, så jag ska rabbla lite siffror här från svenskarna och internet. 98% av 6-åringarna är internetanvändare. Alltså 98% är internetanvändare. 80% använder mobilen som 6-åringar, men bara 6% har en egen. Däremot så går det brant uppåt här sen, så 33% av 7-åringarna har en egen mobiltelefon, 71% av 9-åringarna, och när vi är uppe i 11 år, alltså 3 år innan man får lov att börja använda Facebook, så är det 98% av de svenska 11-åringarna som har en egen mobil. Och då är det ju klart att det här är ett sätt att försöka se till att de kan använda även då sociala medier och meddelandeplattformar för att kommunicera med föräldrarna, med mormor och morfar, farmor och farfar, men också med kompisarna, utan att man ska behöva gangstra, alltså utan att de ska tvinga sig till ett fejkat Facebook Messenger-konto med allt vad det då kan innebära i andra änden. Och jag tycker det är fascinerande att tänka lite grann på det här faktumet att Mark Zuckerberg har ju nu, han har en dotter född 2017, han har en dotter född 2015. Han och Priscilla funderar ju mycket på de här barnens framtid och så. Och likadant är det med många av de andra seniora cheferna på Facebook nu. De börjar komma upp i en ålder där de faktiskt har barn. Och vi ska nog ha klart för oss att den här idén med ett Facebook Messenger for Kids, det hade inte college Mark Zuckerberg kommit på att det behövdes, utan det här är naturligtvis en konsekvens av att de börjar se världen på ett annat sätt. Och det är i det perspektivet som jag tycker att vi ska betrakta det här också, att det förmodligen är så här att ja, det är väl klart att det finns en poäng och så tidigt som möjligt försöka knyta an till Facebook-plattformen. Det kan man ju titta på hur Apple länge var tidigt ute och jobbade med skolorna, för att bjöd man skolorna på mycket applikationer och bra priser på hårdvara och sånt, så började kidsen använda Apple-produkter redan i småskolan, och då var sannolikheten större att de ville fortsätta använda Apple-produkter när de blev vuxna och skulle fatta egna beslut och så här. Men det där är en känd mekanism, och jag visste det är klart att det finns. Men jag tror faktiskt också att det finns ett spår av genuin omsorg i det här. Alltså det är ju mitt perspektiv på detta. Det är att de flesta människor är inte dumma i huvudet. Och jag tror att Marco och Priscilla är ganska måna om att en vacker dag ska de kunna titta sina döttrar i ögonen och säga att vi försökte faktiskt göra good shit. Och jag tror att det här är ett steg i den riktningen. Nu släpps den här applikationen bara i USA inledningsvis och bara för iOS. Det är där det finns så tajta skyddsmekanismer. Men den kommer naturligtvis för Android, och den kommer att rulla ut över hela världen. Om den kommer till Sverige, om den kommer till EU med våra tajta lagstiftningar som vi har diskuterat här tidigare, det återstår att se. Det vet vi ingenting om. Men vi håller ögonen på vad som händer i USA.